Tjena, tjena, det var Kompan här och nu är det dags för en annans måndagslogg och faktiskt den här gången är det på en måndag. Jag är relativt förkyld så det här örat är typ putsväck. Så jag hör bara ur det här örat och varför pratar jag som om jag skulle vara en robot? Nej, men nu har jag faktiskt fått upp den här på en måndag som jag lovade. I och med att jag inte behöver vara på det där stället längre på måndagar. Och då kommer jag kunna spela in här mycket tidigare. Som nu spelar in här klockan 10 på morgonen. Kunde jag inte göra när jag var där borta? Nej. Kunde jag inte göra. Men nu kan jag det. Jag håller även på med tvättstugan där nere, så det här är relativt stressigt. Men living on edge, man brukar säga. Jag vill först och främst berätta varför jag inte kunde ladda upp någonting i söndags, tror jag det var. För jag tror faktiskt att det kom ut någonting på lördags. Jag tror det kom ut ett avsnitt av The Wolf Among Us i lördags faktiskt. Men i alla fall, jag var upptagen med att jag skulle agera barnvakt, eller nej, men jag skulle hålla min systers sällskap medan min morsa och farsa var på... Eller morsa och farsa, yeah, gangster, morsa och farsa. Nej, men min mamma och pappa var på kryssning. Så då skulle jag hålla min systers sällskap. Så då kunde jag inte spela in någonting. Egentligen skulle jag spelat in och lagt schemalagt på söndagen. Men... ja, jag är lite av en slöfock, har du väl märkt i det här laget. Antar jag. Och jag får även meddelande dagligen om min Minecraft-server, hur det går när den är klar. Som jag nämnde från hela början, den kommer inte bli klar än på ett tag. Jag är inte den som orkar lägga mitt liv på att sitta och fippla på Minecraft-server, utan den blir klar när den är klar, så att säga. Men om ni vill spela Minecraft med mig nu, alltså liksom dagligen, så spelar jag faktiskt på Jyriga server Epicraft. Försöker gå in där varje kväll efter klockan 8. Så om ni vill spela med mig, så, eller ja, i alla fall chatta med mig in-game eller någonting, så är jag inne på Epicraft efter klockan 8 så gott som varje dag. Länk finns nere i beskrivningen hur ni går tillväga för att joina Epicraft. Och som sagt, det är Jyriga server, så ger all cred till honom. Det är en grym server, riktigt rolig. Så jag rekommenderar att ni spelar på Epicraft om ni ska spela Minecraft. Riktigt grym server, fungerar väldigt bra. Kan förekomma lite lag när det är mycket spelare, men det är rätt logiskt. Är det en 60 spelare inne på en server, så är det klart att förekomma lag. Eftersom att han hostar servern hemma på en persondator och inte via något konstigt nätverk, så är det rätt konstigt om det inte hade laggat. Eller hur? Och det verkar även som att ni gillar The Wolf Among Us. Jag känner själv att det här spelet är otroligt awesome, för jag älskade The Walking Dead-spelen. Så The Wolf Among Us är ju bara liksom en... wow. Nej, men alltså det är ett grymt spel också. Så jag hoppas att ni vill fortsätta kolla på det. Sista episoden kommer ut den här veckan, någon dag, vet inte riktigt. Sen får vi vänta till episod 2, eftersom att det är uppbyggt i 5 episoder. Så när sista episoden utav episod 1, det där varit väldigt konstigt. Men när sista episoden utav episod 1 är releasad, så får vi vänta till episod 2. Skulle komma någon gång nästa år, om jag inte minns fel. Sista episoden släpps sommar 2014. Så det är inte så långa mellan dem, så det kommer gå relativt fort. Och så jag laddade upp en video mitt i veckan om massa information som egentligen skulle varit bra att ha på måndagsvlogg. Men om ni missar den videon, så finner ni den här. Klicka in på den och sätt den på paus, så kan ni kolla på den efter den här måndagsvloggen om ni har missat den. Inte så ytterst viktig information som jag skrev, men i alla fall det är information som kan vara bra för er att veta. När det gäller min YouTube-kanal, så klicka in på länken här. Eller här, eller vart den nu ligger. Och varför sitter jag så här? Och angående mina Photoshop-videos, kommer komma ut på fredag, för det har varit mer än vad jag trodde. Det var relativt många som ville se olika grejer. Så det kommer ut nästa fredag.
kommer dröja. För jag vill helst göra så seriös redigering och så seriöst arbete som möjligt med mina Photoshop tutorials. Så det kommer ut på fredag! Hoppas ni ser fram emot det. Och det var allt ifrån denna månads vlogg. Ha en awesome vecka nu här i jobbet. Tack och hej! Ni väntar er att jag ska se leva på steg, eller hur? Fan, nu sa jag det. Puh!